Nu har du chansen att få prova Viasats maffiga sportutbud fritt under en hel månad. I december bjuder vi på Champions Leagues gruppspel och avslutningen där, sista omgången. Fantastiska matcher från heta Premier League och hockey från såväl världens bästa liga, NHL som Hockeyallsvenskan. Så klicka dig vidare och registrera dig för din frimånad. Och glöm inte att det snart är dags för vinter-OS i Sochi. Vi ses!